Sluta lipa. Ska vi göra pepparkakshus? Nej, inte borde braka. Men du, här har vi grejer. Här har vi grejer, här har vi grejer. Vad skulle vi ha marängerna till? Det skulle vara snö, va? Ja. Mm. Om jag ger dig, kan du ställa upp och kolla vad det är så att vi har fått med allting. Vad har vi där, då? Pepparkakshuset, så vi kan göra tips. Där är pepparkakshuset. Yay, yay, yay. Och vad skulle vi... Vad skulle vi ha det här till? Det står där, ömt. Är det ömt? Ja, det är ömtåligt där. Ömtåligt där. Vad skulle vi ha bomullen till? Den skulle också vara sådär. Mm. Och sen har vi en sån här baking glue. Den ska man ha och limma fast på kanten. Mm. Och sen har vi kristyr som är rosa. Rosa, den ska vi ha. Och sen har vi kristyr som är vit. Den ska vi också byta med. Och sen har vi... Oj, den tappade den tuten. De hade tappat tuten här nere, locket. Kristyr som är grön. Jag ska se. Den måste vi också ha. Mm. Men det var något. Det var det tutensnuten. Här är tutensnuten. Sätt på tuten. Och medan du bygger pepparkakshuset så går jag och sätter mig och äter någonstans. De ska vi ha. Ja, men har vi allting vi behöver nu då? Får se. Vi har alles in ordnung. Ja. Årets pepparkakshus 2022. Ska vi sätta igång eller? Ja. Ja. Okej okay då. Då öppnar vi. Får se. Behöver du sax kanske? Jag tror man ska precis maska för att den är ju ömtålig liksom. Man måste väl. Det skulle vara sånt där. Mm. Mm. Jag har en sån här, det är sån här perforerad, är det en sån? Får se. Ja, bra. Ja, men jag tror du gör rätt. Du gör rätt. Du ska ta så här. Man ska ta som hela. Så. Jag tror vi är samma på andra sidan, va? Inte så. Aj. Oj, akta fingrar. Jag har ont i hela min tumme, så jag får bara ont. Jaha. Oh, där. Oh, du ska ju vara... Superfickad. Men du, vänta. Vi har glömt det nästan det absolut viktigaste. Vad ska vi bygga den på? Jag tror förra året... Jag vet inte, vi använde en... Det är den här, det är ju en sommarbricka, men om vi lägger massa grejer på den så kommer den ju bli... Ska vi börja lägga mellonsen? Ja, precis. Vi har ju den här fina renbrickan som du har fått av farfar i gänget, men jag tror att vi kan börja... Ska vi bygga på den där? Ska jag öppna den här? Ja, eller du? Nej, men du, vänta, vi måste tänka efter lite här. Finns det någon botten på det här huset? Det gör det inte, va? Jag tror bara inte det. Det finns liksom ingen riktig botten. Så jag tror, och när vi inte ska bygga huset först och sen lägger vi snön runt. Är inte det bättre? Jag tror att det kan vara bättre faktiskt. Men jag ska inte säga säkert. Vi ska se. Och den här. Mm. Om inte tjuvät att jag får på huset. Absolut inte. Absolut inte käka något pepparkak. Nej, hon tänker tjuvkäka. Det ser jag. Nej, men vet du vad? Nej, jag kommer ihåg att vi gjorde det. Nu minns jag. Jag minns allting som om att det var igår. Vi använde ju faktiskt, vi hade sånt här i botten, hade vi inte det? Ja. Så att det blir som lite nytt. Kanske, jag tror vi kan ta... Jag tror att det räcker det här. Det blir så lite glattigt. Eller ska jag dra ut en ny? Dra ut en ny. Jag tror vi drar ut en ny. Vi tar en helt ny som jag märker att använda till annat. Bakplåtspapper kör vi. Bagplåtspapper. Då tror jag vi kan lägga en dubbel också. Det blir en ännu visare. Sådär va? Det måste funka. Ja. Yes. Hopp. Jag är försiktig. Ja, du är försiktig. Du okej. Okay. Ja. Vad är det där för någonting? Det är taket. Men jag borde för att jag måste väggarna. Ja,
Men ska vi lägga taket på sidan? För det sätter vi på alla sist, jag vet inte. Det här kommer vi börja med. Mm. Och skorstenen får vi inte glömma bort sen också. Det ska vi se hur det ska vara. Mm. Det ska vara så. Jag bara håller i de här. Ja, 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 ja. Så. Oh. Och så. Så. Ja. Och så den där precis. Ska vi ställa den på längden så då? Mm, ja, jag förstår. Ska vi börja med att limma fast det här? Vi kanske hoppas att det fastnar ganska snabbt. Står det något längre fram för att man ska värma tuben i vattnet? Mm. Oj, så jag torkar minst en timme, står det. Okej. Men värma, ska jag värma lite varmvatten då? Så att den blir bra rinning. Så att det fäster. Jag tror det. Ja, det står så. Vi kan ta lite varmvatten, tror jag, det är ganska bra. Jag tror att den ska bli som varm. Men det är väl så man ska göra. Jag tror, jag minns inte, det var förra året. Undrar om inte vi... Jag tror vi tog bara vanliga kristyrer, gjorde vi inte det? Ja, men det gick inte så bra. Nej, jag kan bara inte ramla ihop det. Ja. Och lilla pepparkakshus, det ramlar ihop. Ja, men jag värmer upp den lite här, tyckte jag. La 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 la. Nu ska vi se, nu har jag vänt upp det här lite då. Prova på det här. Nu ska vi se då. Vem ska glutta på klubben? Oj, jävlar. Rädd jag blev. Vem ska jag säga? Gud, så här hör du, vem ska glutta på klister då? Baking glue, ska du göra? Ska du bara hålla den här då? Får du dra bort den där, tror jag, som är utan. Och så, vänta, innan du gör någonting, tar du lugnt, tar du lugnt. Ska vi börja med att lägga på den här delen där först, för att se att den ska tryckas fast mot den här. Du kan trycka fast den här sen, vad tror du med? Jag ser att det är lite segigt. Så. Där, nu blir det här, vet du vad det kallas när man bygger ut? Man bygger en fog. Vi fogar ihop dem. Funkar det? Snyggt! Yes. Och så, om jag, ska jag klutta på då? Och så, då gör vi så här, då tar vi två kluttar. Vad dumt att jag inte kluttade på andra hörnet. Men då får du klutta på väggen sen. Kluttar du ihop dem där, va? Ja. Ja. Är du bra på att klutta? Är du kluttexpert? Bra. Får jag sätta den sista, va? Ja. Så ska du få sätta taket. Det blir snabbt. Ja, men det gör ingenting. Yes! Yes! Bra jobbat. High five. Men du, vet du vad? Då kluttar jag på hela takkluttret. Nej, inte äta. Jag ser att du tänker äta det. Då vaskar du unge. De har alltid kluttret. Sluta äta! Jag ser att du försöker äta. Din buse. Nej. Va? Tänk om det blir hål i taket. Då får ju de här stackarna. Vilka ska bo här sen då? Har du bestämt det? Den där snögubben. Oj. Det är det som vi skulle inte skicka snögubben. Jo. Snögubben med... Ja, med marshmallows. Kul det. Det skulle vi göra. Undrar om vi behöver... Nej, men sluta äta. Jag ser.
Vet du vad jag ska göra sen på... Nej, nej. Vet du vad jag ska göra på taket sen? Förra året gjorde jag såna här... Så att det såg ut som att det var snö som istappar. Så heter det. Jag ska istappa. Och jag åt upp dem. Ja, jag hann göra en istapp så åt upp den. Jag tror det finns med på videon från den. Så, nu ska vi se. Yes. Det där tror jag blir suveränt. Snyggt. Ska du, eller jag? Ah! Det ramlade grejer. Oj, där är jag. Nej, men sluta. Jag smakade upp den. Vänta. Alltså. Ska vi, ja, vi ska lägga en sträng på taket sen också. Tror du om det? Mm. Fixar du det? Vet du vad, om jag kluttar ut så kan du trycka fast den med fingrarna så får du väl äta upp det sen. Det var väl lite surt. Då kanske du aldrig mer äter godis. Jag kluttar lite här och sådär. Jag undrar hur många gånger jag kommer säga kluttar jag i den här videon. Kommer du, oj, kan du räkna alla gånger jag säger klutta? 1, 2, 3. Klutta, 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 klutta. 4, 5, 6, 7. Men du, det här var ju hur bra. Mm. Ja, men en sak till. Kort igen. Nej, du, om du får man tänka att de skorstenar, då kommer de ju rika innan. Jag vet inte vad jag gör, jag vet jättemycket hur man gör. Mm, vet du. Jag såg det. Vad sa du att det var? Var du... Skitduktig. Jag trodde du var jätteduktig. Men du, om jag... Ska jag bygga den så får du sätta fast den. Är det en bra idé? Mm. Jag tänker hur ska jag göra det? Blir man här så bara. Mm, jag tänker att det gör det sista. Först måste vi bygga själva. Men den här ska sitta bredvid. Mm, men kolla så här. Så. Så. Jag håller på att sätta armen i den. Och så måste jag göra så här med det. Jag har någon sån här citronsyra i den här. Det var som du säger, den var lite sur. Men du också. Ja. Och så. Nej. Så. Och så måste du hålla den där stadigt där en stund. Där. Medan jag kluttar. Nu kluttar jag gärna. Så. 15 gånger har du sagt kluttar. Nej. Kluttar du fast den där då? Snyggt kluttat. Men den måste fast. Ah! Den håller på att trilla. Ah! Nej. Är det så här man gör det? Ja, det och så sätter du bara. Ska den vara mitt, i mitten? Ja. Mitt i mitten. Så, där. Mm. Den håller på att rasa. Ja, det gör den. Vi kluttar lite. Jag kluttar. 15. Nu, jag sätter lite klutt här. Underkluttar jag på undersidan. 17. Och det här blir som snö så det kommer att se perfekt. Jag kollar inte med kluttar fast. Så, kluttat. Och klapp. Kommer vi att kunna vänta en timme eller ska vi börja klutta på andra saker direkt? Oh, vänta. Jag är livrädd. Du är livrädd. Vet du vad vi gör med att det torkar? Vet du vad jag tycker vi gör med torkar? Ja. Då kan vi väl dekorera runt omkring, va? Inte den bra idé. Jag trodde det skulle vara så lastnade. Men jag tror man gör så här. Ut i så jävla, kolla. Tack, så här, varsågod, ta den. Här, ta den. Här. Nej! Tycker du fast? Mm. Jag börjar sätta fast en klutt på den. Titta vad du gör, kolla vad du gör. Dra ut bomullen lite så att den blir så här lite lång.
Jag tror att den är ganska bra. Jag jobbar sönder. Jag vet inte om man kan dra den. Vill du att jag ska dra ut dem så kan du lägga dem där. Men jag jobbar sönder. Ja, men titta så nu kommer den. Den blir upprullad. Bomullsbollar. Gick det bra att rulla? Rulla, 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 rulla. Kom du på mig, rulla. Och så kan man ju lägga lite, man kan ta en blomma lite. Åh, vet du vad jag längtar efter? Nej. Jag längtar efter att klutta fast lite. 20. Klutteri och klutter och klutta några med choklad. 23. Kolla vad fint de på här. De spikar de som ska bo här. Det är vet du vilka som bor här? Mm. Det är familjen Klutt. 24. Nej, jag sa inte klutta, jag sa klutt. Men klutt är fortfarande klutt. Klutt är en klutt. Kom här, klutt är en klutt. Inget, de stod där, mm. Skulle annars vara för att jag använde det här. Där, de tänkte där är några som behöver mycket i den här skolan. Men sånt här, jag tror inte vi gärna vill ta alltihopa, det är jättebra att ha. Kan du ha när du kör, när du skålar på med sån sminke i och sånt. Då är det perfekt. Det var främst att klotta ihop en snöbjud. 25. Det var ojt det där när den var uppsnurrad. Så. Jag ser lite främst, det ser ut som att någon har gått och skottat. Det ser vad bra. Jag tror nästan det börjar räcka så här, vad gör inte det? Nej, det ska vara djupt som det. Ja, men vi måste få plats och... Bomber i munnen. Det smakade väl gott? Det här hade smakade som att någon hade skadat här i munnen. Jag smakade utifrån. Men passa, prova att göra det här. Jag är så nyfiken att se hur du ska göra en snögubbe med... Hur ska du få in den snögubben? Den får nog stå utanför på något sätt. Kan inte du klotta ihop den snögubben med klutt? Eller med den? Klutter i klutt. Var ska han stå då? Han ska stå där. Mm. Ska jag använda dem där? Den är nog ganska smart då. De andra? Mm. Jag tror att det var den ska vara. Ska jag hjälpa? Oj, ska jag hjälpa att trycka ut eller går det bra? Jag tror det är... Oj, det kan liksom smita ut det lite. Ja, så är det smart. Och sen tycker jag... Kommer du ihåg, vet du vad vi glömde köpa? Mm. Förra året hade vi salta pinnar. Kommer du ihåg det? Nej, men det är mycket salta pinnar i grejerna. Det var ganska bra. Och så kan man, du kan, man kan ju rita med det. Du kan inte rita med det.
Aha, vänta. Åh, vi måste klippa. Sluta äta upp bomben. Får se när det är en gubbe. Oj, ser det kommer ganska mycket. Vet du vad, jag har en halsduk. Jaha, så äter du upp den bara. Såklart. Godis. Godis. Så svårt. Mm. Jag tror att du gör det svårt bara för att du ska få äta lite, va? Eller? Nej. Ja, men det gör. Nej, men hör du tur. Var du kladdar. Ska vi rädda den här då? Så. Fått en bomull. Så nu är jag en fransk när gubbar istället om du ska hålla på och kladda. Nej, nu tar jag en bubbar. Mm. Du skojar bara med mig. Vad skojar du sa? Mm. Skoja. Nu ska vi se om jag har fått in någon bra. Först måste vi klippa upp den här. Vi ska se om vi kan rädda den här snögubben. Han ser lite rissen ut. Jag klipper bort en. Gör en mun. Mm, nu tar ut där. Ska vi se. Vi kan göra en liten gubbe. Börja med två ögon, tänker jag. Boop. Oj. Han ser ledsen ut. Ja, men det får duga, va? Ja, det får bli våran Frosty the Snowman. Var ska han stå då? Där. Tror att han står så? Vet du vad jag tänker? Låt han stå på sidan så får han... Eller står han bra där? Okej, okay, ja, då så. Jag tänkte han skulle stå och torka en stund annars. Ja, men det där blir väl bra. Jag ställer han här borta så vi inte välter honom. Någonstans där vi inte är med händerna och får. Jag ställer han framför så vi ser så att han inte trillar ner där bara. Det kan vara lite koll på honom. Ja, det blir det. Det blir toppen det. Nej, inte att. När ska vi pusta? Ja, vad sägs om nu då? Mm. Då ser du. Då kör vi nonstop. Det är bra att de är så här barn. Jag tror att de gör dem där helt barnsäkra. Så att inga barn ska hålla på och köka upp den där. Nu. Det finns saxar. Så kan man göra. Och sätter upp alla. Ja, det blir inte mycket pynta över det. Du ska käka upp alla. Får se, kan du göra en istapp? Oj, det var... Nej. Nu gjorde du på tok för mycket. Du ser, du måste... Lite mer försiktig. Jag vet att du kan. Gör det ordentligt nu. Sådär. Så, släpp och så, inte mer nu. Och så drar du ner. Och så inte trycka ut. Du får inte... Du trycker för mycket. Så, nu får inte du äta mer. Jag tror att vi kan inte hålla på, det tar ju slut. Så här gör man nu, titta, nu gör vi det. Ja, jag ska visa mig. Man tar så här och kluttar lite. Det är för att de ser ut som... Ja, men jag har inte kommit igång. Man kan så hänga på lite så här. Sen.
Där fick du en riktig istapp. Kolla, så förstår jag man en istapp. Men nu får man inte hålla på att ta på dem där, för nu måste du se, för de är lite inne. Så. Nu kan jag prova. Nej, inte röra dem bara. Ja. Men ser du, jag använder ganska lite. Inte alls mycket, utan man måste som låta det till. Man får inte trycka när man har, när man ska släppa ner. Den där kommer bli en superbra istället. Där, så, snyggt. Bra, tryck inte. Bara låt det in. Bra, jag jättefin. Ja, jättebra. Superbra. Jättebra. Oj, ser du? Den är så löst. Det kommer nog droppa. Vi får se hur många istappar de hänger på. Men det där var det superbra. Snyggt. Bra istappat. Jag är så trillad. Den är så löst. Så det kommer ju se lite fint ut. Det kommer ju ligga lite istappar på backen där. Ta den där klutten lite. Ja, så. Låt den där trilla. Den där kommer hänga och bli en stor klutt. Det är en jävla. Ta den till här. Så. Det här ser fint ut. Så, fortsätt bort nu på sidan nu. Kör den till. Så de hinner se en ägna när de trillar i backen allihop. Oj, ja. Ja, vi försökte i alla fall. Ska du sätta fast några sådana på taket istället då? Det blir fint då. Ja, det blir jättefint. Det är lite snö här, kolla. Jag tycker det blir superfint. Ja. Man kan göra så här. Oj, vänta. Den där får rätt upp. Man kan ju lägga lite så här uppe på. Som inte har kommit lite snö så här. Kolla här, nu blir det nista på slutet. Är du med? Kolla. Så. Så det liksom trillar, det kommer lite. Jag lägger bara på lite snö. Ja, det blir jättefint. Vet du vad du kan göra? Du kan på det här som jag lägger snön här. Kan inte du sätta fast lite godis här på det? Inte att det blir bra. Jäklar vad bra det här blir. Ska jag hänga på kanten också. Så, ska jag ta någon annan färg också? Rosa. Mm. Rosa. Då ska jag köra rosa streck också, eller? Ja. Lite så här bara. Det, jag tror det kan se ganska fint ut faktiskt. Undrar om inte den här rosa var lite bättre i istappen. Jag tyckte den kändes mer fast. Kolla nu. Jag ser den till här. Så kanske. Är inte det bra? Den här chokladen så har du ätit. Två. Lyssna. Ja. Vet du vad jag gör nu? Vet du det? Nej. Jag kluttar. Den där var bättre i istapparna, ser du? Du var det bättre. Ja. Jag tänkte inte upp alla, men har ingenting att dekorera med till det. Den här var jättebra att göra istapparna. Får se. Får du till dem bra?
Kolla vilken där. Snyggt. Mm-hmm. Men då, jag fipplar lite här med fönsterna då. Undrar om vi ska ta vitt där, kanske kan vara lite snyggt. Ska vi ta grön kring fönstren? Mm. Eller ska vi ha lite, ska jag ta, jag kan ta den gröna. Nu du slutar smarra, ät inte upp all vår dekorering. Ska du ha kamera? Vad ska vi filma? Lite grönt uppe på skorstenen. Vart det bra eller? Mm. Hör du, får se på andra sidan här. Jag tror det är dags att börja dekorera på baksidan på huset också, va? Så kan jag kan fixa fönstren lite där på. Bygga hus är det. Inte världens lättaste. Hjälpas åt. Du får bara sätta vilken du vill. Ja, det, jag tycker det är fint att det är lite blandat så här. Lite olika. Ja, det är det jag vill, att de ska vara blandade. Mm. Så att man ska... Då får vi ställa den här så vi båda kan ha. Jag äter ju bara... Vad fick gå. Sluta äta upp huset. Nej, men, det här är barn. Jag kan ta dem, jag kan ta dem. Att det bor en jättemysig liten häxa här inne som äter barn eller något sånt där. Superbra ju. Mm-hmm. Ska jag parkera snögubben här framför för att man har torkat nu. Så vet du vad, jag sätter den lite mot huset så här. Den liksom står fast. Den står fast med. Tänk att den kan luta lite huvud. Du har inte dekorerat fönstren här med grönt. Nej, jäklar, det måste jag göra. Här är en snöboll. Mm. Vi kan dekorera med lite snöbollar också. Mm. Snöbollar överallt, snöbollar. Det är som inte fastnar mot huset. Men han står bra där, vad gör han inte det? Kolla, jag skiftar lite. Ja, det tycker jag. Det blir superfint. Kan vi inte ha såna här lite marken? Ja, visst, självklart. Så att det blir som lite färg överallt. Det var svårt att få mot här. Bara jag som kan
kanske kommer någon som säger det är så svårt om jag måste ha. Då säger du så här, du får äta klutter ska du göra. Jag har ju lärt att ta en pasta bit. Kanske lite nyttigare. Hur är vi klara då? Nej. Inte? Vad är det som saknas då? En snögubbe till? Nej. Vad ska du klutta på mer då? Nej, vad fränt. Få se. Det där var ju smart. Superfränt. Så, sen behöver inte du äta mer godis på ett halvår. Ja, precis. Det måste man vara lite så. Ska du ha två till på andra sidan också, eller? Två till. Så. Men ska vi äta upp? Jag visste att du skulle äta upp. Så, nu är det bra. Och den här är så ful och den måste jag äta upp. Den var, ja, okej, vi försöker upp den. Hur smakar den bra då? Var det värt att äta upp den? Stiligt. Nu tycker jag att huset känns färdigt, gör det inte? Ja. Jag tycker det känns väldigt... Eller man kan plocka från marken. Mhm. Ja, det här måste vi ha lite här. För att, precis. Jag kan bida på huset så vi tar det här på marken. Jag kan nam. Tänk, vet du vad? Man hoppas ju, hör du, att ingen bara går så här småplockar de här godisarna som ligger nu runt huset, va? Det får man inte göra, eller hur? Det räknas som inbrott, va? Gör inte det? Hörru du, hörru. Jag ska se, vi sparar dem här. Så. Bra jobbat! Årets pepparkakshus. Ja, exakt. Man hoppas ju att ingen går och snor någonting där också.